All the eyes on me, all the eyes are all on me, all the eyes on me, all the eyes are all on me. Elsa, god morgon och välkomna till en ny vlogg. Dock vet jag inte om man kan säga att det är morgon. Nej, jag skojar, det är inte morgon. Jag menar god dag och eftermiddag, klockan är 12:30 på dagen. Jag har varit vaken sedan klockan 8 i morse. Det är inte morgon. Men vi har haft en lång morgon här hemma kan man säga, för att som ni ser, jag sitter i pyjamas. Jag har faktiskt en skitsvett pyjamas. Ni kan få se den. Det är såhär bananshorts och så står det I go bananas for you. Jag har fått den av min syster för att hon vet att jag älskar banan. Och idag, jag tänkte egentligen inte vlogga. Jag tror det är därför den här morgonen har varit också att jag inte har startat den tidigare. Men idag så ska jag och Jesper åka till IKEA, bestämde vi precis. Och då tänkte jag att ni kan lika gärna få följa med, för vi ska fixa mer inredning till balkongen. Och det kan ju vara lite trevligt för att få hänga med på. För att det ska bli jättemysigt och kul att få mer ordning där ute. För att vi har ju haft en plan, men vi har bara varit ganska långsamma på att ta tag i det, om man säger så. För att det kostar. Ja, för att det kostar pengar helt enkelt. Man är inte gjord av pengar tyvärr. Men nu har man ju fått lön och allting, så då kan man ju åka till IKEA och shoppa. Ja! Ja! Så att jag ska göra så att jag ska ta mascara på båda mina ögon och så drar vi. Ja. Så, jag har fått på mig kläder nu. En svart t-shirt och en svart kjol. Så jäkla kvavt idag. Och här är balkongen nu. Jag tänkte jag ska visa er innan vi åker. Så att vi har ju planen att vi ska köpa någon så här ljusslingor med lampor. Så här stora lampor som vi ska hänga här. Och möjligtvis också här. Sen så vill vi ha som ett litet brickbord här så att vi kan ställa om vi har gäster, så här drinkar eller chips eller vad vi nu bjuder på. Och sen tänkte vi lite större kuddar här. Eller vad tror ni? Jag tror ändå det kan bli ganska fint. Planen är egentligen att den här sängen ska stå alltså på golvet, alltså att den inte ska vara hög så att man kan luta sig mot väggen typ. Men sen kom vi ju på att det var så bra förvaring under sängen, så vi får se hur vi gör. Men vi börjar med att åka till IKEA, sen ska vi också åka till Granit. Och så ska vi kolla där också. Men IKEA först som sagt. Hörrni, vi har fått låna Jespers pappas bil. Den är jättestor. Och jag får köra den. Det här gör mig glad. Wow. En epatraktor. Nej, det är som ett rymdskepp. Den är så stor. Och vi har faktiskt varit på några vänners landställe hela helgen. Så att jag har fått öva lite. Men i början tyckte jag det var lite obehagligt. För att... Alltså jag har... Hon kan inte hantera stora saker. Vad menar du med det? Va? Jag kan hantera den här bilen perfekt. Ja, den är också. Jag tycker bara... Jag tycker det är kul att köra den. Vad är det? Ja, det var väl jättebra att göra så här. Tack! Det är ju ett projekt att vända på den här bilen, om man säger så. Alltså ett stort plats. Girl, let's get it on to your favorite song. The night is young and you got me going on. Every single beat hits my heart so deep. Gonna wrap my arms around you 'cause you sweep me up. Hörrni, det är totalt kaos och vi har inte ens kommit in på IKEA igen. Titta den här parkeringsplatsen. Alltså det är så fullt. Och folk tutar. Folk hittar med nävarna. Men jag lyckades få en parkering. Riktigt bra parkering. Ja, det var faktiskt bra. Vi hade så här teamwork så här, hur vi skulle få till det. Och till slut gick det. Det var rätta. Så eftersom att det är så fullt här inne på bara parkeringsplatsen i just den här delen av parkeringshuset, så får vi se hur mycket folk det är också inne på IKEA. Men vi ska inte ha så himla mycket ändå. Så. Jesper instruerar hur man inte ska sitta på en sittpuff. Ja. Jag tycker den där gråa. Jesper tycker den här. Men sen så tycker jag också om de här. Det första vi ska ha nu när vi kom till IKEA är en ny toalettsits. För att Jesper fick akut magsjuka och lyckades dra sönder toaletten. Jag vet inte helt hur toalettlaget har gått sönder, men det har gått sönder, så vi behöver köpa ett nytt. Jesper har inte varit magsjuk heller. Nej, han har inte varit sjuk. Men ja, vi ska köpa ett nytt. Ja, till dig.
Du har så liten rumpa. Jag visste att de skulle bitas tillbaka. Alltså, de finns ju några så här olika toalettsitsar, men det var ingen som de tyckte var så här jättesnygg. Och man har aldrig reflekterat riktigt över hur toalettsitsar ser ut, men typ alla här på IKEA är fula. Nej, vi åker till Bauhaus och köper det. Eller typ till Prudence. Det blir ingen toalettsits härifrån. I don't like it. Så, nu har vi gått ett varv och vi är på lampavdelningen där vi ska se om vi hittar de här ljusslingorna, eller hur man ska kalla det, som vi vill ha på balkongen. Där har vi den. Vadå? Med den här racken. Ja, det är såna här vi vill ha. Och det är bra med LED, för då blir de inte jättevarma. Nej, den här var ju inte varm alls. Och de drar ju mindre. 299 kronor. Lampan vi ville ha, den var tydligen slut för tillfället. Det lilla bordet vi ville ha till balkongen, det var också, det fanns inte. Och för mig kollade vi toalettsitsen. Det fanns inte den som vi hade kikat ut på hemsidan heller. Så att ungefär allting som vi ville ha var slut. Så vi åkte hit helt i onödan. Så att, nu är det bara att åka iväg igen. Ja. Så vi ska åka till Granit. Och jag blev helt slut av det här. Det är för mycket folk. Jag blir jättetrött. Ja, det är det. Så vi har parkerat bilen i Sickla nu. Men innan vi kollar på shopping måste jag få någonting i magen. För att jag behöver äta. Så vi ska gå in här på paradiset. Och där finns det enligt Jesper jättegoda sötpotatispommes. Som vi ska köpa. Så nu har vi fått våra pommes frites. Jag behöver verkligen det. För att jag är lite sur. Ja, det är jag. Jag behöver få äta nu. De var goda. I alla fall. Men alltså, jag måste äta för att jag håller på att bryta ihop, okej? Ja, hör det. Så, vi har pommes frites i magen. Jag är inte mätt. Jag skulle behöva ungefär mer, helt enkelt. Jag är inte mätt. Jag känner mig jättetrött. Men vi har varit inne på Elgiganten och Jesper har köpt såna här. Vad kallas det? Förlängningssladdar? Fast... Yes. Eller såna här sladd med många uttag i. Grensladd. Och... Va? Grensladd. Grensladd. Tror jag. Ja, och nu så ska vi gå in på Granit och se om de i alla fall har det vi ville ha där, vilket är kuddar och en ljusslinga, eftersom att den på IKEA var slut. Så, då är det de här kuddarna vi är ute efter då. Ja. Men då är frågan om vi vill ha den här färgen eller den här gråa färgen. Är du säker på svart? Ja, måste bryta av lite tycker jag. Så, då har vi shoppat inne på Granit. Och det har varit tre stycken såna här ljusa efter några om och men. Jag fick välja, Jesper ville egentligen ha det mörka. Men istället fick Jesper välja ljusslinga och valde de svarta. Så att båda nöjda, alla glada. Ellen är trött. Så nu åker vi hem. Yes. Ja, jag är helt förstörd alltså. Ja, fan. Hörrni, jag är helt jäkla slut. Jag har legat i bilen och typ halvsovit i... Jag vet inte, en och en halv timme. Jag bara sitter här och väntar på Jesper. Vi är hemma hos Jespers pappa nu. Och det håller på att fixa för att min pappa och syster precis flyttat till lägenhet nu. Och de får inte grilla på sin balkong. Men det får vi göra på vår balkong, både med elgrill och gasolgrill. Så att vi har fått pappas gasolgrill. Så att den står här och Jesper plockade isär hela grillen. Och gjorde rent den för att den är rätt, alltså den är, oj jävlar vad varm den är, den är, jag tror jag sprar på den. Han har i alla fall gjort rent den nu så att den är så fräsch som den kan bli hem till oss. Den är inte ny som sagt, vi har haft den i några år hemma hos pappa. Ja. Bra jobbat älskling att du har kämpat på så mycket. Ja tack. Men nu är den väldigt varm. Ska vi hellre eller väntar vi 5 minuter så kan vi ta med oss den nu. Tror du? För vi sa precis det att om han har liksom värmt upp den för att, alltså eftersom han plockade isär den så var han tvungen att prova om den funkade eller om han hade satt upp den fel. Men tydligen funkar den och då kanske man inte vill lägga in den i bilen om den är jättevarm. Men om den svalnar så kan det vara mer än om den inte gör det får vi helt enkelt hämta den imorgon. Jodå hörni, det här går minsann att få in i bilen. Jodå. Har vi grillen i delar här. Perfekt! Bra! Då rullar vi hem och fixar middag. Äntligen! Hörrni, vi är hemma nu och vi är mer än hemma. Vi har till och med ätit middag. Jag gjorde så här hamburgare på Anammas formbara färs. Och nu mår jag typ lite illa. Jag åt mycket. Jag var så himla hungrig. Och utöver att vi ätit har vi också fått upp grillen här på balkongen. Så här blev det. Den är rätt stor alltså. Men den får plats här på balkongen i alla fall. Där ser ni kanske bättre. Så blev det. Jättefint. Och här ser ni också kuddarna vi köpte. Det är alltså de här lite bredare kuddarna som vi köpte på i linnetyg så här. Och de köpte vi inne på Granit. Och utöver kuddarna köpte vi också de här lamporna som jag tror att ni fick se en snabbis av dem inne i butiken. Som vi ska ha upp dels i det hörnet där men också i
i hörnet här. Men vi kommer inte sätta upp det idag, för att nu känner jag bara att, alltså, kan snälla den här dagen bara få ett slut någon gång. För att så här i efterhand så känner jag att jag skulle inte vloggat idag, för att jag har inte mått bra idag. Alltså inte så att jag är sjuk, men jag känner mig nästan sjuk. Så trött är jag, alltså så här sjukligt trött att man inte mår bra. Och det har nog både jag och Jesper fått känna av idag, att jag inte har mått 100%. Så att jag tänker att nu ska vi bara lägga oss i soffan, typ käka lite glass. Jag bara nyss sa att jag mår illa för att jag ätit så mycket, men alltså jag får aldrig prata med glass i min mage. Och så ska vi faktiskt börja titta på en ny serie, den här som heter A Handmaid Tale eller någonting sånt. För vi har fått tips från lite olika vänner om den, så då tänkte vi att vi ska ge den en chans. Och den finns på HBO, så det blir kanske ett tips från mig senare. Jag återkommer med om den är bra eller inte. Men med det sagt så avslutar jag vloggen här. Om ni tyckte om den får ni jättegärna lämna en tumme upp. Jag hoppas verkligen att det blev bra. Just nu känner jag mest såhär, jag har ingen aning om det blev bra eller dålig. Och om det blev dålig så är jag inte förvånad. Typ, för det är på den nivån jag mår idag. Och så ses vi snart igen, hörni. Så till next time, ha det bäst. Hejdå!